Ja, det är en föreställning här som heter Leka livet som jag håller på att skriva ihop. Och så har jag då glädjen att ha med mig Thomas som regissör. Ja. Och även lite bollplank när det gäller manus. Hur hittade ni varandra? Det var faktiskt producenten Peter Besterman som, som, eller det var du som ville inte vara så ensam längre utan ville ha lite input. Ja, så och... började det väl att Peter och jag träffades och då har Peter massa bra människor runt kring sig och så tyckte han att Thomas och jag skulle nog passa bra ihop. Och så känns det ju. Ja, vi har bara precis börjat nosa på varandra lite grann och känna efter varandra på pulsen lite grann. Men det känns som, jag såg den förra hoven på DVD och jag blev lite sugen och lite förtjust. Inte lite mycket. Så att på den vägen är det och nu har vi träffats, det här är bara andra gången vi träffas, men idéerna börjar komma. Han skriver och jag sitter och anmärker. Mm. Med tanke på att det är ni två och att det heter Leka, Leka livet, så, då är det väl en komedi? Man? Ja, det är väl meningen. Jag är jätteglad att Thomas är med i det här för att jag kan själv tycka att jag kanske blir lite allvarlig ibland och fastnar i funderingar. och Då kan det vara bra att en sån kul kille som Thomas ändå är, att han puttar på mig lite och säger ”Oj, kom igen nu!”. Men det kommer fortfarande vara väldigt mycket Malte och det kommer att vara en man på scenen och det är Malte med hans gitarr och hans, fortfarande hans filosofiska resonemang ja, och hans ja. funderingar om livet och, och kroppen och allt annat. Är det en fortsättning på Maltes Youtube-grejer eller? ja. ja då... Fristående fortsättning? Bra sagt! Ja men det är det. Alltså, jag, sist tog jag ju alltså tog sats från mina Youtube-klipp. Men nu blir det mer att jag tyckte det var kul att stå på scen ensam och skriva. Så vill jag bara utveckla mig själv. Och ta ett steg till. Och då behöver jag hjälp av typ han. Och då blir det en turné eller? Ja men, börjar i Värmland. Får vi, se, får vi fart på oss så då flyger vi vidare. Kil, hörde du? Kil, ja givetvis stor öppning, pre premiärkväll i Kil givetvis. Den 22 februari. Så det ser vi fram emot. Ja, Thomas är på plats. Jag har nästan, jag har nästan aldrig varit på några premiärer i Kil så det ska bli jätteroligt för mig. <laughs> <laughs> Inte jag heller. Nej, det blir premiär. Jag har aldrig varit på premiär i Kil.